Ida Längnemark, gruppledare i kommunstyrelsen i Borås för Vänsterpartiet. Varför tycker du det är viktigt att förtroendevalda politiker deltar i konferensen Mötesplats sociala medier den 8 maj? Ja, För att allt mer av det politiska samtalet sker ute på sociala medier. Vill man vara en politiker som inte bara presenterar färdiga förslag utan också för en dialog med och lyssnar på medborgarna, då behöver man finnas på sociala medier. Eh, vad tycker du gäller för alla tjänstemän som omger politikerna? Varför ska de vara duktiga? Eller du tycker de ska vara vassa på det här också? Jag tycker vi som politisk organisation, alltså hela kommunen, behöver bli bättre på att synas på sociala medier. Och det gäller ju tjänstemännen också som ska finnas med runt omkring och stötta upp det här och se till att vi som kommun blir tillgänglig på sociala medier. Eh, hur tänker du kring den 8 maj? Tänker du delta och vara med på konferensen? Det hoppas jag att jag ska kunna göra.